Min mamma var mer hysterisk. När jag skulle möblera om i våningen och byggde hyddor överallt och så här. Det hade hon inte tålamod med och vidare. Jag tog ut bohag och gjorde snögrottor och tog ut äkta mattor och kandelabrar men alltså silverljusstakar och skit i snön. Ja. Nej men låt henne leka, alltså, hon har roligt. Barndomens bro ledde till andras främmande världar. Med erfarenheter som ibland var starkare än verklighetens. På fantasins torg kan till och med dockorna ses dansa. Tjejen som gillar att klä ut sig har blivit en brobyggare som byggt broar till människöden vi inte glömmer sen vi mött dem på scenen. En Mote Courage, en Alexandra Kollontaj, en Maria Callas. Vi skulle veta mycket mindre både om oss själva och dem om inte just hon fungerat som länk. Den privata Margareta känner här i Italien något av barndomens frihet i sättet att vara. Midnattssolens land är långt borta. Här är hon vem som helst, lite anonym och kan då vara mer sig själv, tycker hon. Gamla vänner från förr. Bruno, välkänd keramiker, Bruno Gambone. 1970, Margareta and Bruno at Scivolo in Baratti. Ma come? It's written, Scivolo, year 70. En arkitekt, Giancarlo. Det är vackert med solen. Vi måste alla titta. Ja. Ett vin är gott. Tjabba. Man pratar mycket, man umgås mycket och det är inga kantigheter. Men det beror ju på att vi känner varandra så väl. Jag menar, jag kan inte bedöma italienare i och för sig. Det är en större frihet. Ja. Mm. Och sen får man väl vara och spela på sitt eget instrument. Med alla tonerna på något sätt. Krikri här, värdinnan vid bordet, kom till Sverige med mor och småsystrar under andra världskriget. Hennes svenska mor fick genom svenske kungens försorg möjlighet att ta sig genom ett farligt Europa. Deras egen stad Florens blev också mycket utsatt. Bron Ponte Vecchio, den enda av Florens alla broar som tyskarna inte sprängde. Under 3 månader bombarderas Florens dagligen. I Frankrike finns 2 excentriska amerikanskor, Gertrude och Alice, som inför krigsutbrottet fått rådet att bege sig hemåt. Men de dröjer sig kvar och Gertrude, hon tycker för övrigt att det verkar i lite medeltida med ett krig. Krig i min livstid! Bara för politikerna i ett land blev galna på politikerna i ett annat land. Politiker kan vara så förbannat ointressanta. Fast det är ju inte bara deras fel. Eftersom de flesta vanliga människor verkar behöva en diktator. Vare sig han nu är ond eller god, det ser så ut. Det finns för många överhövdingar som löper runt på den här planeten. Folk kan ju ta hand om sig själva. De behöver inte alla dessa fadersgestalter. Feder är som komman. Punkt. Ja, eftersom det i alla fall skulle bli krig. Så beslöt Alice och jag, vi skulle bidra med vårt. Och vi erbjöd våra tjänster till den amerikanska fonden till försårade fransmän. De har ju stort behov av folk för att frakta nödutrustning över hela landet. De frågade Alice och mig om vi kunde köra lastbil.
Alice och jag såg på varandra. Och innan vi stod av så körde Alice och jag lastbil, det vill säga jag körde. Och Alice satt vid min sida och sa nej, nej, där borta, aj, aj, försiktigt hela tiden. Jag körde åt alla håll utom bakåt, för jag kunde aldrig backa. Svänga, ja, men inte backa. Det är vägen tillbaka till Quattrocento-experten. När freden slöt så var det Alice som sa mig det. Jag kunde andas igen. Skuggorna hade dragit bort, men de hade lämnat sina spår. I ett privatpalats utanför Florens finns bara betjänten Federico och hans hustru kvar under kriget. Idag är här bostadsrätter och betjänten har blivit pensionär och bor igen. I en annan bor Krikris syster Chabo, Margaretas kusin. Roligt att se dig! När kom du till Italien? När kom jag till Italien? Jag kom igår! Igår? Hemskt roligt att se dig! Och kommer du ihåg sig till Vendor? Ja, men fantastiskt! Ja. Fantastiskt. Och de här rosorna, alltså, det var inte mammas rosor. Jag vet det. Men jag har planterat nya rosor. Bravo. Men mammas rosor finns det nu. Det du, jag har satt dem där. För det är mammas rosor? Det är mammas rosor. Ah. Det är alla mammas rosor. Och här fick vi sätta nya för att det var, ah. de var gamla. Si, si. Och när man är gammal så måste man ju och Federico. Vila lite grann. Och Federico, okay. har du sett Federico? Ah, han väntade på dig sen åtminstone 3 månader, Magga. Bravo! Och Federico, alla gioia! Och det ska fargli vedere anche una fotografia della mia moglie. Ah, Emilia? Sì. Ah, sì! Emilia! Fagliela vedere che ti fa piacere. Emilia? Un conde lavorato. Federico, han berättar hur kokerskan Emilia och hur han själv höll stånd först mot tyskarna och sen mot amerikanarna i väntan på att kriget äntligen skulle vara över och prinsfamiljen Cini di Pianzano skulle komma tillbaka till sitt lilla palats. Det var mycket strapatser, säger Federico. Min far blev tagen prigioniero, och jag vet inte vad man säger, fånge, i sista kriget. Och han blev kvar i Indien för 7 år. För 7 år var han i Indien med. Och då tänkte min mor, som var svensk naturligtvis, att ta oss till Sverige som var neutral. För att där hade vi ju ett bättre liv. Och då lämnade vi hela den här Villa Gamba. Med tåg då, det tog 3 dagar och 3 nätter. Det var ganska besvärligt för min mamma, stackars henne. Hon var mycket ung och min pappa var i Indien som fången. Krigsfånge i Indien. Och då var hon ensam och mycket ung med 3 små barn. Men det var alltid, för mig var alltid, allting var roligt, ett äventyr alltid, hela tiden. Det ska vara ett äventyr hela tiden. Det är hit de kommer. Här på bruket finns Märta Wrangel Hellström, som är släkt med både prinsfamiljen och familjen Krok. Hon blir en viktig person i Margaretas liv, liksom flickornas mor, Gun Cini Hellström, som är konstnärinna. Margareta och hennes lilla syster bjuds ofta hit under krigsåren. Prinsbarnen från Florens går i svensk folkskola på bruket och alla de nyfunna kusinerna leker tillsammans i Bruno Liljefors ateljé vid herrgårdsdammen. Margareta, som ju är lite äldre och nu tonåring, ser en ny spännande värld öppnas för sig. För det första var det oerhört vackert och stort. 44 rum. 44 rum, ja. Hennes nya vän, konstnärinnan Gun, är en inspirerande bekantskap. Medan Margareta tecknar av herrgården som här berättar hon om konstskatternas Italien och om livet i Florens. Dessutom hade man kul. Vi hade så roligt. Vi var på simbadet och vi hade lektioner. Man tog kandidaten eller 17, det var för någonting. Och så var ju dansbanan en förtrollande plats där man hängde runt staketet och lyssnade på musiken som alltid var live. Det var ingen grammofon, nej.
och kanske blev uppbjuden. Det var hjärtat stod still av glädje. Äsch, det var en dröm. Det var så sorgligt som det kan bli. Oförskämt nog under andra världskriget, ja. Och det var alltså mamma Gun då, mamman till flickorna, som stöttade dig i dina teckningsambitioner. Ja, det gjorde hon. Men sen var det ju faster Märta som sa att... Vill du bli skådespelerska ska du bli det. Och det var ungefär så fullkomligt vansinnigt. Hon var ju konservativ och... Nej men gud, tänkte jag, hur kan hon säga det? Att gör hon det? Nej, hon tyckte det. Hon sa det, vill du det ska du bli det. Jaha. Man fick lite medhåll. Vad trevligt. Teaterdrömmarna fanns där i gymnasiet. Margareta hade tur och fick utlopp för båda sina talanger. Klassen hon gick i blev bra i teckning, mycket tack vare Margareta, som förbättrade kompisarnas alster inför betygssättningen. Det kan vi berätta nu, eftersom det väl är preskriberat. Dessutom fick hon in lite extra pengar genom att illustrera i veckopressen. Ansikten med spår av dåtidens kvinnoideal och kanske de alldeles egna önskedrömmarna. Studenten, fredsvåren 45. Kusinerna far hem till Italien och det dröjer några år innan de ses igen. Via Beckmans blev det till slut Dramatens elevskola, och det vid första försöket. Hon gifter sig med en flygnavigatör. Hon får en liten dotter, Lotta. Innan de stora rollerna kommer ägnar hon sig helhjärtat åt modersrollen några år och bor då i Rom. Men så ringer Henrik Dyveman från Sverige, från TV-teatern. Och en solbränd Margareta kommer hem från Italien. Till de svenska storheterna som nu gjort sig kända i TV-rutan. Och får vi till att börja med presentera höstens fasta TV-ensemble. Anita Björk från Dramaten. Katrin Westerlund också från Dramaten. Maud Adelsson, Intiman. Margareta Krok. Och Allan Edwall från Dramaten. Går ut på att bryta ner de negativa. Vi tv-tittare skulle få se mycket av Krok. Ja, när vi fick två kanaler kunde hon i den ena vara en utbränd arbetarhustru. Och i den andra... Ja... Är det Lill Lindfors eller... Stå i
Och vi tv-tittare, vi blev fler och fler. Recensenten i Svenska Dagbladet tyckte att detta nog var den bästa imitation hon hittills sett i tv. Krok kom att bli en välkänd profil i rutan. Som om jag hade fått Nobelpriset. Va? Ja, har väl ingen känning på hur du ska se ut då, va? Ja, Boman, hon är en mycket, mycket stor olycka. Det har jag hört förr. Hon är mitt livs olycka. Hon har jagat mig med sina hinkar och trasor ett halvt sekel runt i denna våning. Hon har gjort min glädje, sur och med sorg, fattig. Men, nu är det slut på. Nu har jag fått Nobelpriset. Och jag tänker inte vidare låta mig kujoneras. Så. Jaha. Vad ska du... Nu ska hon ut ur mitt hus! Ja! Vad ska du bli av med då? Hon ska få den allra rödaste stuga som går att köpa i hela Askersund. Och där ska hon få gnida, gnata och skurra. För alla ni, håller den bara rent i krisen så trivs den var som helst. Vad ska det bli av Svedenhjälm då? Ja, den ska stiga raka vägen upp i sjunde himlen. Och där ska jag gå klädd i sida vita kläder som aldrig behöver tvättas. Ja. Då träffs vi i himlen då, Sverige. Stopp! En sådan Boman hade vi inte sett förut. Edvin Adolfsson hade fått någon att mäta sig med i strålkastarljuset. En mänsklig urkraft, tillbakahållen, uttrycksfull. Och med en naturlig känsla för ljuset där det är som bäst, enligt TV:s ljussättare. Tora Tejes lås på Dramaten. Hit kom hon vid tiden för Mot Courage, genombrottet. Men först ska vi tala om elevskolan. Ja, just det. Det är ju kul det här kortet. Klassfotet. Ja, den årskursen. Jättefin. Jag tycker jag ser dum ut. Och så tycker jag att det är ju så fånigt det här med näsan. Och... Nej, kära du. Hur var det med näsan? Den ville man ge sig på. Den vill man ge sig på, ja. Den ville man ge sig på, ja. Och vad sa man? Jo, man sa att jag skulle inte ha den här näsan, jag skulle operera den. Och det har satt spår, jag får säga, för att ja, inte för man gick omkring och trodde man var så tjusig, men den blev väldigt besvärlig. Jag är medveten om det. Men operera, nej. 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 Det är en fråga om pengar också. Mm. Men hur skulle man se ut då? Som... Det fanns en trend. Alla som ser svenska filmer från 40-talet, 50-talet av 40-talet, så ser jag att det finns en skönhetsvariant som är liten och späd och söt, helt enkelt. Det ska vara söt. Det fanns en netthet, det fanns en geni. Förstår du? Mm. Och så kom jag och de... Stora. Ser inte ut så. Du var fel. Ja, var jag väl. Mm. Men jag behövde inte besvär att tänka på det. En geni, för det jag förstod att det skulle jag inte få. Men det fanns några stycken som någon en och annan som tyckte att jag kunde få vara med i alla fall. Mm.